Ja, jag är socialdemokrat, men jag tror inte det går. Därför att den som sitter idag är en mycket trevlig person, säkerligen. Säkert en trevlig människa. Men som ledare för Socialdemokraterna är det inte. Ja, jag är socialdemokrat, men jag tror inte det går. Därför att den som sitter idag är en mycket trevlig person, säkerligen. Säkert en trevlig människa. Men som ledare för Socialdemokraterna är det inte.